Det finns en dag då man kan andas ut. Man slipper chefens tjat och kommer hem till slut. Since I moved here, all I do is mys and mys. Yes, we do. Det är dags för fredagsmys. Om det så är det sist. Någon in. Vi hör det. Gör det. Ja. Hjälpa Jörgen. Ja, hej, hej. Hej.